gör en stoppsladd och liksom innan mållinjen väntar in de andra konkurrenterna. Jag tycker inte att det är snyggt. Vi sa under den här avslutande sträckan att han är en varg som är ute och med sina får. Men han har också en annan sida här. Här är han en gris som driver med sina konkurrenter och det här är inte snyggt. Jag tycker han... Gustav, can you hear me? Vad kan du göra, Peter? Ja då!